Hej allesammans och välkomna till dagens video. Den här videon är i samarbete med Färgkollektion och Makeup Make-up-studion där jag har läst till att bli makeupartist. Jag ska sminka min vän Amanda idag och det är en svart sotning som är på schemat. Jag hoppar direkt in. Alla produkter står nere i beskrivningsboxen om ni känner att jag glömmer bort att säga någonting eller ni undrar över någonting. Jag börjar använda deras mineral fluid foundation tillsammans med deras buffing brush och eh, jag har också blandat in jättelite cream i denna ifrån deras Cover foundation serie. Och det är för att linnen var lite lite för gul och cream har en något rosa underton. Jag ville bara rätta till det lite, det blev jättefin färg. Den här ser jättefin ut på Amandas hy, hon har en oljig t <tår> torr komplexion och har mycket textur. Men jag sätter den här överallt såklart i hela ansiktet och sätter den sedan ner den med puder och det är deras transparenta i vanilla såklart. <tår> Detta gör jag med en liten svamp som ni ser. Tar bort överflöd först, trycker sedan dit. Jag låter det liksom inte ligga kvar utan jag Kommer trycka dit i T-zonen och under ögonen och går sedan över med en av deras stora fluffiga borstar och slår bort överflöd som inte behöver vara där helt enkelt. Och det här gör jag ju då som sagt framförallt i T-zonen för att det är där Amanda brukar bli oljig. Sedan när jag har gjort allt det här, det här det är väldigt, väldigt viktigt så jag har låtit det ta sin lilla tid men när jag gjort detta så fortsätter jag direkt till ögonbrynen och jag är lite osäker på om jag använder peppar eller choklad till brynen. Jag får med att jag swatchade lite på Amandas hand och jag kommer överens med mig själv om att jag hellre vill använda choklad för att jag personligen älskar mörka bryn, speciellt till en svart sotning. Så jag är ganska säker på att det är choklad jag dippar i men jag ser inte riktigt. Hur som helst så gör jag det med färgs borstar såklart och de blev so good om jag får say so myself. Älskar verkligen att jobba med puderprodukter i bryn. Det har jag typ aldrig gjort innan, speciellt inte innan min utbildning men wow jag älskar det i alla fall. So good. Choklad är en av mina favoritfärger också. Ifrån färg och när jag har gjort detta, Amanda ska ju såklart leka lite, <laughs> som ni ser, eh, när jag har satt fast brynen så går jag över lite och dasta, eller det som vi kallar i folkmun lite bronzing, och eh, gör det med här stora fluffiga borste, jag kommer inte riktigt ihåg vad den heter, hundra kanske. Och eh, jag använder färgen cola, det är en väldigt varm bronzerfärg, den ser nästan lite, jag äh, vet inte riktigt, den är väldigt väldigt varm och jag framför framförallt i Amandas panna, det matchade hennes Naturliga är väldigt bra, sedan går jag också lite över kindbenen, näe äh, käkbenen. För att smalna av lite. Fett fina kindben annars. Sedan tar jag färgen nougat som jag pratat om i tid och otid här på min kanal. Och jag vet att jättemånga av er har köpt den så mm. ni vet, ni vet att den är bra. Jag använder också deras contouring såklart och eh, kisslar ut Amannas ansikte. Framförallt då eh, över kindskuggan, eller i kindskuggan och runt näsan. Eh, och det är egentligen inga konstigheter. Jag, vad ska man säga, jag korrigerar inte särskilt mycket utan snarare ger tillbaka lite utav den eh, formen som jag har tagit bort tidigare. Sedan går jag i med ett rås, jag vet att jag blandar tre eller fyra eh, olika rås så jag kommer bara länka deras hyperflex shadows och ger henne lite färg i ansiktet tillbaka. Och självklart så kan jag ju inte INTE gå in med en highlighter. Och Amanda älskar highlighters precis lika mycket som mig. Så jag tog i ganska mycket. Och jag har använt färgen kamelia om jag inte missminner mig. Jag vet att jag har kallat denna skugga Camilla innan. Men jag har väl inte läst ordentligt, den heter Camelia och är så himla fin. Alltså verkligen så himla fin. På så många liksom olika människor. Sedan går jag tillbaka till ögat och jag börjar med nogat, den färgen som jag använder för att Paletten som jag håller i det är deras nya everyday palette i färgen light och jag har många av de här färgerna i mina andra paletter men det här är liksom min private one som jag inte hunnit använda. Vid det här laget jag spelade in det så hade jag typ inte hunnit använda den. Och det är i alla fall nogat då som jag använder, bara lägger en globskugga och jag trycker på den och sen så bländar jag ut den lite kanterna. Jag vill att det ska vara fint upp till. för sedan så är den enda färgen med vi ska gå in med är svart och jag använder en av deras mindre ögonskuggspenslar. Och sedan så tar jag färgen Lakris som är deras nya svarta skugga som är insane svart. Jag trodde aldrig att jag skulle gilla någon skugga mer än corrupt ifrån Makeupgeek. Men den här är, oh, den är så himla svart. Jag tar jätte, jätte lite i taget och bygger sakta, sakta väldigt sakta upp svart, jag vill inte ha något fallout, jag vill inte ha något snusk i ansiktet, ingenting. Jag vill ha ett perfekt svart, klassiskt smokey eye. Så jag bygger upp det svarta, svartas ner till och hela vägen uppåt. Eh, Amanda är så himla tuff brud, jag vill göra en svart sotning bara för att reflektera hur tuff hon är. Så jag jobbar den här uppåt, uppåt, uppåt tills den är bländad. Jag gör det här på båda ögonen såklart. Sedan gör jag en svart droppskugga, alltså under ögat för att ge lite dimension och jag vill ju såklart vara lite smokey där. Och jag gick lite långt ner tydligen så jag tog en svamp. Sedan så kommer jag att, hela vattenlinjen mellan fransarna, allt det där med svart kajalpenna. Jag har fransmarkerat men jag vet inte om jag råkade klippa bort det i klippet eller vad jag gjorde men. Jag har fransmarkerat också, det är bara det att nu gör jag liksom på själva vattenlinjen. Och Amanda har väldigt känsliga ögon men jag gjorde uppe och sen fick hon göra nere själv. För att hon är så extremt känslig. Och vi höll på med lösfransarna som vi kommer till nu alldeles strax. SÅ himla länge. Oj oj oj. För att hon har extremt vattniga ögon. Men det blev bra till slut så hon fick som sagt lägga det här själv. Sen ser ni ingenting Vi har satt på ett par lösfransar på henne och jag är ganska säker på att det var Demi Whispis ifrån Ardell. Och eh, ingenting konstigt alltså, standard. Jag ser till att de sitter bra. Sen är ögonen klara. Sen går jag in med lite läppar och jag är ganska säker på att vi använder Stockholm i läppennan och eh, Nej är du, det gör vi nog inte förresten. Det, Stockholm är min favorit men jag tror vi använder New York ifrån deras Kissproof liners. Och sedan använder vi en färg ifrån eh, min läpppalett som jag tror, och jag har inte tittat detta men ni är länkad nere. Det är i alla fall mittenshinnet på min läpppalett längst ner och det är Tamarillo. Tror jag, men jag är lite osäker. Det är en kall rosa i alla fall. Men innan jag lägger på den så kommer jag att pudra lite för att läppennan ska sitta där den sitter slå bort pudret, lägga läppfärgen och sen mina damer och mina herrar och alla andra så är vi faktiskt klara! Det här är ett klassiskt smokey eye och det är inte svårare än så, det tar tid att lära sig att göra det perfekt men jag tycker att det blev riktigt fint på Amanda och hon ser ut som en riktig riktig babe! Så tack så mycket för att du var min modell Amanda och eh, ha en jättebra dag allihopa! Hejdå!